Just nu kan jag rapportera om att en bilolycka som skedde igår kväll i Tidaholm, där är det en pojke i 15-årsåldern som har avlidit till följd av detta. De ska ha varit 3 personer i bilen och kört in i ett träd. Anhöriga underrättade och han ska ha avlidit på sjukhus.